Hej och hjärtligt välkomna, Peter S här. Idag så ska jag provköra Xpeng P5. Ja, den låter kan jag säga. Den är en förmanande bil. Det finns kameror både inne och ute och den håller koll på vad man gör kan jag säga. Jag har fått lite skäll här om att fokusera på vägen både en och två gånger. Den har tonvis med säkerhetsfunktioner och bara en sån sak som att, och det är faktiskt första gången jag har varit med om det, om man råkar köra lite för mycket åt kanten så rycker den till i säkerhetsbältet. Det är en funktion som jag tycker att fler ska anamma. Man kan säga att man blir på ett förhöjt intresse av att lyfta blicken. Och naturligtvis ska blicken alltid vara på vägen. Men det är en stor skärm, det är kontroller på ratten, men det är framförallt en stor skärm här i mitten som styr allting. Och då blir det lite att man pillar och sådär. Men jag upplever att den är enklare och mer förståelig än exempelvis Teslas. Och det är ju Tesla man försöker ge sig an här. Och Xpeng trodde ju många skulle bli superbillig här om man kollar på de kinesiska priserna. Men det preliminära priset just nu är 550 000. Och då är det den ganska så väl utrustade grundmodellen. Det går att köpa till så att få 18 tums fälgar istället för 17. Lite bättre ljud och av någon anledning så går det uppgradera så att man får snyggt och prydligt i framhuven här istället för att se massa av detaljer. Vi ska väl kolla in på det strax här när vi kör av och ska gå igenom bilen i detalj. Men jag vill verkligen understryka det. Det här är en mycket härlig bil att köra. Jag körde Audi e-tron upp till Stockholm från Malmö här. Det är ju en legendariskt skön bil att köra och det är ingenting som jag saknar från den här. Och nu i körkänslan, jag skulle säga att Xpeng P5 påminner väldigt mycket om Polestar 2 när det kommer till hur den för sig på vägen. Det accelererar så bra som vi vill. Gupp, inga som helst problem. Där slår den Tesla med hästlängder. Ja, så är det faktiskt. Tesla är en stötig bil. Detta är det inte. Det finns röststyrning i den här bilen. Vi tar väl och stanna här och gå igenom detaljerna. För det finns faktiskt en sak som den kan vara gammal redan när den lanseras här i slutet av året. Vi får väl se vad ni tycker. Här har vi framsidan. Den jag tycker den är karaktäristisk Xpeng 5 P5. Det är mycket lampor, mycket LED-lampor. Vi har ett pianomönster här uppe. Så vi kan se det om vi... Där ja. Vi kollar på ladd-situationen. Här är laddluckan. Elva kilowatt. Hemmanladdning. Och 70 kilowatt DC-laddning. Say what? Ja, det är det jag menar med att när den här släpps i slutet av året så har ju de flesta fasat ut sina gamla 50 och kilowatts billaddare. Och de flesta har gått upp i 100-150. Man menar ju på att man har lagt krut på annat. Ja, så är det ju naturligtvis. Men här hamnar man i något mellanläge där man får ingenting av 50 kilowatts laddarna mer än naturligtvis 50 kilowatt. Men går du upp då och laddar på 150 kW laddare plus, då blir det lite samma som de som idag laddar lite långsammare. Man blockerar ju de laddarna delvis så för andra som laddar lite snabbare. Det här är en konstig prioritering skulle jag säga. Och ja, laddar du mest hemma och bara ut och reser på vägen någon gång ibland så ja, då är det skitsamma. Men det här kanske inte är en bil som där du... Om du är beroende av mycket snabb DC-laddning, då är ju inte det här den bilen för dig just i det enda målet. Men där ska man också fundera på hur ofta man behöver ladda snabbt längs motorvägarna. Den drar ju inte så mycket. Den är nere på, vi går igenom det i detalj sen, men blandad körning i 1,6 kWh per mil. Att jämföra med 2,6 kWh. Timmar per mil på min Audi e-tron. Mycket tyngre bil ska sägas. Den. Handtagen är av modell
luftströmlinjeformare. Och öppnas här när jag trycker upp nyckeln. Jag vet inte om jag inte orkat kolla om den kommer gå ut automatiskt när vi närmar oss bilen. Den här gör inte det i alla fall. Kanske går att aktivera. Jag vet inte om... Oj. Ja. Jag vet inte om det är före eller inte. Den här nyckeln känner vi... Ja, här har vi hämtat inspiration från den här bilmärket. Att göra nyckeln som ser ut som bil. 18-tums fälgar. Michelin. På den här uppgraderade modellen. Eller bilen. Bridgestone. 17-tum är det annars. På standard. Så här i första hands-on har jag inte så mycket kritik att ge till den här bilen. Den är nice att köra. Den har ett pris som fungerar. Privatleasingpris och så är inte klart. Försökte pressa dem lite på lunchen. Men ja, det var man vet helt enkelt exakt hur man ska göra här. Verkar som. Och vi får väl se vad priserna blir. Men ja, helt okej. Okay. Men bortsett från då, de här 70 kW laddningen max. Så måste jag säga att baken här är väl inte så himla rolig. Den är inte så... Den har liksom ingen karaktär. Den har liksom... Den är ingenting. Typ så. Bagageluckan. 450 liter. Den är god. Mycket volym. Här så har vi ännu mer. Oj, massivt med utrymme under. Nice, nice. Ingen elektronisk bagagelucka. Varken öppning eller stängning. Det är okej. Okay. Det är faktiskt okej. Okay. Ska kolla hur den får plats här bak. Ja, det är helt okej. Och framför det så är den inte så att den är så långt fram eller så. Här bak så har vi USB-C och vanlig USB-A. Det är faktiskt bra att kombinera det. Ska säga så att de här sätena i denna bilen som ni ser på videon med separata nackstöd här, de kommer inte säljas i Sverige. Utan det finns lite skönare varianter har de valt i Sverige. Bra jobbat. Ni ser att den var till och med längst bak den här stolen. Så att ja, det är utrymme. Så det räcker att bli. Det här elmanövrerade stolar och allt det är standard. Inga konstigheter alls. Så ska vi se här. Motorhuven. Nej. Vad är detta? What? Alltså att man täpper igen det som är under här. Det är det som kostar extra. Låt oss prata infotainmentsystem. Ratten, den är mycket mycket nice. Mycket skön att hålla i. De här kontrollerna här är lagom. Varken för plastiga eller konstiga på något sätt. Här har vi ljud. Här har vi, den gör lite olika saker. Beroende på om vi står stilla, om vi kör bil eller om vi har X-Pilot igång. Även de här kontrollerna fungerar bra. Induktionsladdare. Här. Fler USB-ingångar. Jag tror, jag fick för mig att det skulle vara en USB-C här i produktionsbilen. Detta är ju en förproduktionsbil. Så att, ja, vi märker det. 12 volt. Mugghållare. Här har vi... Ja, inte jättestor. Handsfack. Inte jätteexklusiv känsla heller. Men det funkar. Skärmen här i mitten är stor och bra. Får reda på det mesta vi behöver. Det går att ställa in vad vi ska se och sådär. Ratten, den går inte. Och jag skulle vilja kunna dra den närmare mig. Och ställa upp den lite. Sådär. Men det är ganska ofta det inte går. För personen i min storlek. Här så ser det ut som att det är träpanel. Det är plast. Det är en förhöjd premiumkänsla, absolut. Men samtidigt är det lite så här, det är rundare plastiga hörn här. Jag skulle säga fin mellanklass. Sådär. Den når inte riktigt upp till, och den kostar ju inte heller som de här 700 000 kronors bilarna heller. Ska sägas. Även om, ja, läderimitationen här. Det känns faktiskt mer exklusiv än min Audi e-tron. Det ska jag vilja erkänna. Vi har
menyn här uppe. Kator, det där vi är inne. Vi har Spotify. I vanlig ordning går det inte att byta användare här. Men det finns profiler att ta till här. Jag tror inte de slår igenom på Spotify dock. Vi lägger till en. Det är inte så mycket profiler som Driving Habit. Så nu har jag valt den. Och nej, fortfarande Spotify. Så mitten så är det radio. Vi har musik Bluetooth. Anläggningen i den här stereoanläggningen, den är väldigt trevlig. Det är uppgraderad anläggningen i den här bilen. Det finns inget att klaga på det här, utan jag har haft det trevligt här medan jag har kört. Det finns till början med, kan det kännas som att det är väldigt mycket inställningar. Men allt som har med bilen har vi enklast där nere. Eller den här lilla menyn där uppe och sen vehicle. Finns kameran här, är rätt rolig. Det är kameror som standard på alla sidor. Vi kan köra sedan också bakifrån så här, måla upp en bild. 360-kamera. Jag kan säga att det är lite för roligt att leka med. Det går att spela in här. Och det känns nästan som att vi tittade på skärmen här. Så kändes det nästan som att det inte var på riktigt. Nästan som att det var liksom ett inbyggt datorspel. Ajajaj. Men den är verkligen aggressiv i sitt tillsägande. Det piper och dras i säkerhetsbältet så fort vi kommer nära en kant och sådär. Och det är nästan lite för mycket faktiskt. Konsumtionen ser vi här. Alltså average energy consumption, det vill säga hur många kilowattimmar per mil vi kör. Så är den alltså nere på 1,6. Och då har jag kört i stad, jag har kört på 80-landsväg och jag har försökt köra upp den också lite genom att köra 100 km i timmen här en längre sträcka. Och den säger average, ja, 1,6 skulle jag vilja säga då. Och det är ju jättebra. Det är riktigt, riktigt, riktigt bra. På det 66 kWh stora batteriet. Den har en helt okej röststyrning. Så. Open Windows. Okay, opening the driver's side window. Open all windows. Okay, opening all windows. Hi. Close windows to 50%. Okay, closing the driver's side window. Close all window to 50%. Okay, closing all windows. Close all windows. Okay, closing all windows. Hi. Close the sun shade. Closing sun shade. Titta. Jag frågade, kommer vi fortsätta vara på engelska och sådär. Meny och sånt kommer naturligtvis vara på svenska. Röststyrningen fick jag väl inte riktigt svar på. De kanske var lite mer optimistiska än vad jag är när det kommer till röststyrning. Så är det svårt att lokalisera den. Det har ju företag som Apple och Google förstått. Och detta är ju Xpengs egna röststyrning. Och med det så var vi klara. Det kommer ju komma mer information här ganska omgående efter att jag publicerat den här videon. Det finns en artikel på teknikveckan.se där jag går igenom den här bilen i textform och stillbilder. Och där kommer vi också uppdatera priser och ny information som kommer allt eftersom bilarna börjar levereras i slutet av året till de som har börjat reservera här nu. Och sen får vi se vad Xpeng-resan tar oss. Jag tror det här kan bli riktigt, riktigt bra. Jag såg ju P7 i butiken. Och det är ju en snyggare bil. Den ser ju mer sportig ut. Den kommer nog bli dyrare också. Men om Xpeng slår igenom i Sverige så är det nog absolut med P7. Det tror jag. Så med det tackar jag för mig. Hoppas du tyckte det var intressant. Ge gärna en tumme upp. Så hörs vi och syns vi. Och missa inte heller videon om som kommer ut här snart. Om X2. Xpeng X2. Den flygande bilen. Vi syns och vi hörs. Länkar i beskrivningen. Hej!